andra kanske man ska ställa den här frågan. Men jag ställer aldrig den frågan. Jag vet inte om Thomas gjorde det också. Eller om han gjorde det. Det han säger är att han framförallt tog upp det i samband med rekonstruktionen som gjordes. Där han var kritisk till att man skulle dokumentera någonting som det inte fanns stöd för. Ja, just det. I spårbilden. Hur ser det ut i svensken? Fanns det någon? Hade han skrivit någonting där att han var tveksam? Nej, det har han inte. Det som möjligen slasken kan tillföra det är att det finns ytterligare 125 fotografier från platsen. Vi har fått ut ytterligare 36 fotografier av kvinnan som bland annat visar att hon hade att hennes fötter liksom inte bara var bajsbruna utan hon har de där såna här klickar har, som fanns på köksstolen sitter på hennes fötter. Så färska bajsklet täcker hela naglarna på fötterna. Jag hade bajs på knäna, byxknäna så att, och sen finns ju det på i soffan och gardinen och på stolen så att. Just det. Jag vet i alla fall det jag reagerade eller det jag reagerade mest på det var ju den här överläkaren som hördes för tingsrätten. Kaupela som ställde upp massa attsatser alltså som köptes. Det var ju en av de linjerna jag satt och funderade på då. Det var att jag måste på något sätt vederlägga det här. Alltså få henne att krypa tillbaka på uppgifter. För det behövs ju inte mycket fantasi för innes, eller mycket kunskap för att begripa att det där är inte riktigt rätt det hon säger. Dessutom så har jag för mig att hon, när Thomas körde i tingsrätten, att hon hade uttalat sig om det kunde vara delirium. Och det har ju hon ju ingen som helst kunskap om. Alltså. Dessutom är det helt fel. Ja. Den uppgiften när vi kollar den med läkare som håller på med den här. Ja, men det, jag åberopade en, i en läkare i hovrätten. Mm. Som tog bort. Svinhuvud. Ja, så hette hon. Ja. Mm. Sen jag åberopade en socialsekreterare. Ja, just det, som hördes om att hon har gjort suicidförsök och att hon hela tiden uttalade suicidtankar också. Men det står ingenstans i hovrätten. Nej, det finns inte ett spår av det. Och det konstiga är att det inte finns några band. Är det inget som du har i någon fylla? Nej. Hade jag haft, där är det bra att ha. Nej, men, alltså, men det ska de ju spara. Spara 3 månader efter. Jaha, okay. Jag har varit där i hovrätten och lotat själv i hyllorna. Ja, det hade varit väldigt, väldigt fint. Men i övrigt den här kriminaltekniken, man anade att alltså, vad han också berättade är ju att det inte bara var han och Jan-Erik Sandström som har undertecknat protokollet utan de tog hit de andra 2 kriminalteknikerna också. Ja. Så att alla 4 från Norrbotten var där och de var där några dagar utan där först en vecka, sen en vecka till, sen hade de nycklarna i 8 månader och var tillbaka flera gånger. Okay. Och gjorde bland annat på åklagarens uppdrag den såg du säkert en ytterligare en kompletterande kriminalteknisk protokoll om de här sovrummet. Just det var märken där. Så var det va? Det var någon färg av skrap eller något i den. Nej, eller någonting. Men det där kunde de ju aldrig tidsbestämma. Om jag, alltså. Nej, de har ju lackerats om sen skadorna uppkom så att det aha. Hade ju han knappast tid att göra. Nej, men alltså, men det man anar. Jag har för mig att det var på så här att även om det låg kläder spridda där eller något i den stilen, om det var något lite märke på någon garderobsdörr, men jag har för mig, och så fast skulle man förflytta sig ut genom hallen och etc. Och jag har för mig stod en massa flaskor och grejer överallt. Ja. Ja. Och sen står det läppstift på, det kommer jag ihåg, läppstiftet som stod på. Så kan jag befria dig? Ja, förlåt. Det stod ett läppstift på bordet, alltså. Det räcker att man stöter till eller hoppar i golvet så ska det ju egentligen dippa. Alltså man anar en svårighet att värdera och hantera värdet och betydelsen av icke-bevis. Mm. Här söker då teknikerna på åklagarens uppdrag efter
efter, de söker ju inte efter det som friar honom, utan de söker ju medvetet efter sånt som kan styrka den här hypotesen. Mm. När de inte hittar det, då får han det. Är väl att man hann inte komma in för det slog igen. För det måste jag ha gjort på den tiden också. När det var. Jag tror inte att de öppnade balkongdörren och vädringsfönstret tillräckligt mycket för att undersöka, för att se det vi ser. Ibland kan du nämligen sitta där en timme beroende på vindriktning. Och då smäller köksdörren istället igen. Sen så plötsligt så ändras vindriktningen och så smäller köksfönstret igen. Så att det där beror lite på. Under timslånga pass när vi har varit där så har det ibland, ja, en gång smällde den 60 gånger under 3 timmar. Men det fanns timmar då den inte gick igen en enda gång. Så att det krävdes nog lite mer. Det krävdes att man satt där en stund. För vädringsfönstret var ju öppet, det kommer jag ihåg.